Vi kör ett flyg var. Eller, du kör ett till nu, eller? Har du kört ett eller två? Jag kör två. Okej, då byter vi. Då kör vi två med honom och sen går vi äta lunch. Ja. För vi ska orka även ikväll. Ja. Okej, ikväll då? Ja, vi kör hela långpass här nu. Vi ska bli skickliga på detta under dagen. Ja. Det är kanske den enda viktiga dagen vi har.